Yes, hej. Nu är ni hemma hos mig, Sandra och Skogshyddans kaniner. Jag föder upp liten Rex i färgen Castor och har också lite brokad Castor, eller dalmatinertecknad och någon halvmanteltecknad sak. Så jag föder upp dem i tecknat och bara Castor. Ni ska få titta lite på min kaningård. Och sen så har jag tagit fram några kaniner som jag tänkte visa. Nu har ju tyvärr alla kaninerna börjat fälla, så det flyger hår här. Men de är ganska fina ändå. Här är en hona ifrån förra året. Vi ska se om hon vill sätta sig lite. Så. En fin hona som är fin i färgen. Den som var finast i färgen från förra årets kullar. Hon har en ganska fin päls också. Men hon är lite i överkant när det gäller storleken. Så hon väger ungefär 2,1 kilo. Och vi som håller på med smårexar har ju inte jättestora viktmått att spela på där. Så i år så ska jag försöka få ner storleken lite på dem. Och se hur det blir. Men man ser, ska se om jag kan försöka visa här, att hon har en väldigt... Oj! Hon har en väldigt trevlig päls. Med bra färg. Inte i topp eftersom hon precis har börjat fälla. Då blir de lite dassiga tycker jag. Hon är ganska duktig på att presentera sig. Så, och får gå tillbaka till buren. Nu ska vi se om det går här, för det här är en riktig diva. Det här är en mindre variant, vi ska se, ställa upp henne fort. Henne har det gått bra för på utställningar, men hon är som sagt en riktig liten divafröken. Så det är ingen gostjej det här. Men hon är väldigt fin. Och hon har ju väldigt kort, fin, tät päls. Det enda som man hade velat ha lite mer var ju färgen. Hon har ju en svart pappa. Så hennes färg har ju blivit lite sämre på grund av det. Men ändå inte jättedålig. Så. Men hon gillar att visa upp sig. Och styra och ställa i sin bur och flytta på grejer. Och den här tjejen är ju mycket... Hon är mindre än den andra. Hon väger ungefär 1,9 kilo. Så hon ligger mycket bättre till i vikten. Men nu ska jag ta bort henne så hon inte propellrar iväg. Nu ska hon hämta en ny kanin, okej? Han ska hämta. Han ska hämta en ny kanin. Den här. Den. Jag tänkte, här får ni en liten bonus. Det här är en väldigt stor liten Rex. Som jag inte har sparat, utan jag har inte... hon har inte fått något nytt hem sen. Förra året. Men jag tänkte att jag kan visa hur man inte vill att pälsen ska se ut. Jag ska zooma in lite här.
Så här om ni ser så har hon väldigt mycket stickelhår i sin päls. Som gör att hon ser lite strösslad ut nästan i pälsen. Men ja, och sen är hon väldigt, väldigt stor för att vara en liten rex. Så den här tjejen kommer ju inte gå vidare i avel. Utan möjligen som sällskapskanin hos någon. Mm. Familjen. Och familjen Dino. Så. Här har vi en liten lugn individ. Så. Som inte vill stå nu. Där. Kan du flytta lite på dig? Akta. Så. Ja, här har vi då en dalmatinertecknad Castor. Som också är i den mindre. Han har tendens till vålstreck. Och sen har han också helfärgade öron. Men förutom att han har felaktig teckning så är han trevlig. Han har ganska bra päls och väldigt fin kropp. Mm. Och lugn och fin. Oj. Men då för att kika lite mer på burarna här. Så här har jag utestallet. Och det är 6 stycken burfack. Och som ni ser så har jag ingen vägg mellan facken. Utan jag har bara nät. Det här var i alla fall jättegammalt. Så att alla kaniner kan se varandra och lukta på varandra och allt sånt där. Mamma, det här var väldigt gammal. Det är lite vass. Det rör inte. Det funkar väldigt bra. Mamma, den har sett väldigt gammal i alla fall. Mm. Hur, ta bort den där. Där är en kanin som har gjort kaos i sin bur. Det är ju alltid roligt. De brukar nästan få det samtidigt allihopa. Och här har vi Hina som ligger och myser lite. Mm. Kan vi gå vidare här? Ska vi titta till grabbarna lite grann. Grabbarna bor här inne. Och här inne har jag då 6 fack till. Och de har ju en mycket bättre hölösning. Som jag skulle vilja få till kanske till de här uteburarna. Här har vi den här manteltecknade Ish. Och även hanarna har en liten bit öppet på varandra. Så de kan kissa ner sig och lite allt möjligt sånt där kul som hanarna gör. Mm.
Och här uppe har vi den mysigaste i hela kaningården. Det är inte min uppfödning, det är en import som jag har fått köpa. En engelsk import och han är så otroligt gosig och trevlig, den här kaninen. Som jag hoppas att han ska ärva ner till sina avkommor. Och som ni ser så här kissas det hejvilt på väggar. Men jag tycker att det går bra med hanarna också att ha öppet. Sådär. Ingen som har visat någon stress eller så. Nu ska vi se om han vågar visa upp sig, den här lilla. Han är ju ganska fläckig i alla fall. Men jag tycker att det är roligt att ha lite tecknat också. Om man vet ju, om 20 år kanske jag får fram en fin tecknad kanin. Mm. Men det här är ju ett ungdjur från i år och han är väldigt trevlig i alla fall. Han har fin kropp. Han presenterar sig fint också när man tar ut han på bordet. Ja, så här kan det också se ut. En liten minikaningård med 12 fack och lite ströburar. Och sen har ju sonen ett sånt där långöra då förstås. Där. Och här ute är också ganska skönt för jag har lite belysning på vintern till de här kaninerna. Ja, förutom det så lite hagar som de kan hoppa runt i. Som ni ser så bor jag också i villaområde. Så det känns ju bra konstigt att stå här och prata med kameran. Mm. Det var väl lite kort härifrån. Så får jag tacka för mig. Ja, tack så mycket. Hej då.